Ja, vi går rakt på pankisarna. Torsdagar, är det fortfarande en pannkaksdag? Ja, ärtsoppa pannkakor lever ju kvar. Det ska vi ha idag på lunchen faktiskt. Att, men det är pannkakor överhuvudtaget. Jag tänkte vi ska titta in lite grann. Jag tänkte börja med att frästa med plättar, vilket är ganska svårt att steka. Man måste tillåta dem bli lite tjockare. Däremot krepsen vi kommer in på, de kan vara tunna. Jag tänkte ni skulle få... Man måste också... det tar ju ett tag innan man snitsar in... Temperaturen. Ja, första laggen blir aldrig bra. Nej. Första laggen kan man smyga äta under det att man gör andra laggen. Ja, det går alldeles utmärkt. Men det här är faktiskt lite minne från operakällaren. För tidigare hade operakällaren festvåningen hemgräddade plätten med rumrussin. Mm. Så att det här är lite romligt russin. Men sen finns det en annan härlig... Oj. Vad är en ungspannkaka? Våran kära ungspannkaka som vi alla är uppväxta med kanske. Men oftast lite fläskig. Men nu har jag gjort en variant och den här gjorde jag faktiskt för några år sedan. Typ 10 år sedan TV4. Och det gjorde vi för att få barn gillar ju pizza. Det gör vi också. Tänkte jag gör en liten italiensk toskansk variant. Fräsk schalottenlök, lite vitlök, lite rostad paprika. Ut med den i ungspannan. På med ungsomeletten, sen gräddar man den. Den är inte riktigt klar än. Tillbaka med den. Sen ska vi toppa med lite rocola, lite oliver, tomat. Omelett nästan då, eller? Lite omelett, pannkaka, pizza och den här känslan. Så att man kan verkligen variera det här. Man kan göra en grekisk variant med lite fetaost och vice versa. Hur gott var det här då? Ja, det här var väldigt gott. Gick det bra? Ja, tyvärr, bra. Fan. Men ilskan beror på att... du försöker om man hålla igen lite. Ja, ja. Det går ju värdelöst. Mm. Men det är ju inte fel med fläsk i ugnspannkaka. Absolut inte, absolut inte. Den ska vi ha lite rimmat fläsk. Men jag tänkte, den kan vi. Några gör ju liksom ett tunt skivade äpplen också. Lite kanel och kardemumma och sen ugnspannkakan på. Den är ju smidig, lite snabbare mot om man ska stå alla minutgrädda. Vi har provat. Vi ska faktiskt i nästa omgång här pröva att göra krepsusett. Vilket inte görs ofta. Och sen tittar man då i kokböcker hur många olika varianter finns det. Några säger att man inte ska flambera, men det tänkte jag, det måste vi göra. Eller hur? Ja. Men grundreceptet då? Lika mycket mjöl grundreceptet som... är, jag provade lite grann här. Ägg och att, dubbelt så mycket mjölk. Krepsmet kan man ha lite socker, lite vaniljsocker i smeten som blir lite mer dessertkänsla. Smörstekta, så låter man dem ligga vid sidan. Och sen ska vi riva apelsin, eller sockerbiten på apelsinen. Så man får den här goda... oljan som sitter i skalet. Så småningom så ska vi smälta den tillsammans med lite smör. I med kreppen. Mm. Lite juice. Grand Marnier. Ella, gott. Lite zest. Och sen så apelsinfilé. Mm. Och sen ska vi njuta. Lite juice på, annars går det inte att tutta eld på det. Nej, det får inte vara för mycket. Men ändå att det simmar lite grann. Det är ganska svårt där, men vi vågar utmana, eller hur? Vi kommer klara det. Ja, det är härligt. Ah, vad gott. Ja. Ja, det är torsdag och det är pannkaksdag. Man kan ju pliktskyldigast leva i sig några skedar ärtsoppa om det inte är det som man är mest sugen på. Och så följer man någon av Fredriks alla recept. För det här är inte bara vanliga pannkakor med sylt, utan det är lite allt möjligt. Fredrik, vad håller du på med nu? Ja, men nu håller jag på att hitta den optimala temperaturen till er att steka den till krepsen. Alltså, den dagen, för oss som inte hade gaspis, den dagen när induktionshällen kom så blev ju pannkakorna plötsligt snygga. Ja, lite grann så. Men sen kan man steka... Gjutjärn, här har vi den här härliga från, som farmor hade med plättarna. Liksom. Det är ett fantastiskt hantverk. Lite tjockare. Krepsen pannkakorna ska ju vara så tunna som möjligt. Men en riktig pannkakslagg har väl ganska låga kanter? Ja, men det stämmer. Men det här är lite induktionsspis och då hittar jag en sån här liksom, pannkakslagg. Heter det väldigt fint, va? Men här, och sen tycker jag att det ska vara ganska bra temperatur när smeten går i. För att sända den ner. Men nu ligger jag på... sexan här, så ni är välkomna över här ska ni få... Men om vi ska flambera måste det vara mycket varmare. Ja, absolut. Absolut. Ska men vi det här flambera? Är väl liksom lite... Man kan ju steka lite bra, va? Pannkakan först, kanske. Ni får komma över här så ska ni få fortsätta steka jag in lite grann. Jag steker lite så kan du flambera. Jag tror att det är en klok fördelning. Ja. För sen då, när man gör kepsusett som vi ska göra, då viker man ihop de här små kepsen. Kan man ha lite då en basrecept med lite vaniljsocker, lite extra socker. Viker ihop dem och sen så ska vi då riva, vilket jag har gjort här, river sockerbiten mot apelsinen så man får ut den goda oljan. Då ska vi ta 3-4 stycken, smälta sockret med lite smör så det karamelliserar lätt. Sen så småningom ska man lägga i pannkakorna lite juice
mycket god Grand Marnier, elda. Och sen ska det simma ihop. Och sen ska vi ha lite apelsinfilé, tog lite blodapelsin också. Och sen kan man zesta lite grann med järn. Ja. Jag höjde tampen, jag tyckte den var lite blekfet. Ja, det är bra. Blekfet, ja. Men var har du värme? Är det här mest värme i den? Ja, jag tror vi kör stora pannan tills du sätter den. Mm. Ja. Men man måste ju ha flera, det är det som är tricket. När man, det är ju jobbigt när man har en stor familj att steka pannkakor. Man måste ju ha typ två, eller kanske till och med tre järn på kassan. Ja, men lite grann. Alternativt är ju att använda ugnen, för så där var ju när man växte upp. Ja, nu är min tur liksom. Men faktiskt ganska bra att ligga lite före, lite ugnsvärme, kunna vika ihop dem och ha dem där nere. Men sen ska ju pannkakor vara nygräddade. Alltså jag drar på här nu. Kör på, absolut. Fast det är gott också. Det är nio max. Nio är nog maxen. Alltså dagen efter, det ligger några kalla pannkakor. Ja. Det är inte så dumt. En annan variant som jag växte upp med, det är fläskpannkaka. Här har vi tagit den till Toscana. Formen, pannkaksmet, lite vitlök, schalottenlök, rostad paprika, gräddat av. Vi toppar den med lite rucola, lite härliga oliver och lite cocktailtomater. Och det här är ju, alltså fläskpannkakan som du sa, Sef, och den ska vi inte lämna. Men det är faktiskt lite kul att variera det här. Och sen lite parmesan. Sist vi gjorde det var någon som skrev, så där kan man kan inte leka med italiensk mat på det här sättet. Men det kan man väl. Det kan man. Du, väntar du på mig på något sätt här? Nej, jag vill att det ska vara riktigt hett. Jenny, varsågod. Oj, ska vi? Ja, vi ska käka lite. Ja, vi får äta lite grann också. Okej. Mellan. Sen ska vi flambera. Så, varsågod. Mm. Tack. Hade du en gaffel där borta också? Lite gaffel har vi. Så, varsågod. Du, kommer ihåg var namnet Suzette kommer ifrån, i Crepe Suzette? Ja, Monte Carlo säger jag. Rätt. Det är en teori man tror. Café de Paris. Två rätt. Aha. Ja, berätta mer. 14 år. Mm. Tre rätt. Det var en kille som var 14 år som... Och då skulle göra dessert till Back. Till prinsen av Wales. Vad heter han som inte blev kung? Du som kan sånt där. Jo, alltså, har han snyggt som är Wallis Simpson? Mm. Jag vet. Du är med på spåret nu. Jag vet. Vad jobbar jag för? Du har ju suttit och tittat på The Crown precis. Mm. Vad heter han? Och... Ja. Han var med en annan kvinna på Café de Paris som hette Suzette. Så den, egentligen skulle den heta Crepe Princess. Mm. Men det var det ju inte. Och då sa han, nej, vi döper till Suzette istället. Så blev det. Mm. Jag måste ju koncentrera mig på det här nu. Nu kan jag ju det här strålande. Lagom temperatur. Tänker du nu på vad den heter? Nej. Jag grundar här lite grann till dig för att få ta en välda. De här raspade sockerbitarna. Smälter vi ner i socket. Tar lite värme till. Här får man passa sig så att det blir för karamelliserat. Vi ska dela på en apelsin där så vi ska ha lite vätska. Vi lägger i de här fina krepsen. Det här var ju gott. Jag var tvungen att äta upp den. Men jag tycker inte man ska ha för mycket. Nej. Vi kan ta det i efterhand också. Ja, det är kanske bättre. Ja. Bra, tack. Nu ska vi låta dem där bli lite mysiga. Kanske vänder på med en gång. Och sen så småningom då så ska vi ta fram Grand Marnier. Men där... anser jag också att det finns lite olika teorier. Ska en crepe suzette flamberas eller inte? Men tack för att vi älskar det här. Så... Svaret är ja. Men vad, skulle du inte ha någon sprit alls på den här? Nej, men det säger man att det bara är den här apelsinproceduren här nu. Och sen då en del som nu har lagt till apelsinfiléer och zest. Det är inte alla recept som har det heller. Ja, men eftersom Steffo är här så är det väl sprit, antar jag. Ja, men Fredrik, du gillar ju också flambera. Jag gillar flambera. Jag är inte speciellt bra på det, men det är en otroligt fin tradition. Kan man vara dålig på att flambera? Nej, men man gör ju inte det så ofta idag. Ska vi prova? Flambera, kommer du ihåg när jag bjöd dig på middag? Ja, det var ganska nyligen som vi fick det allihopa. Oj, det var ju, nu blev det ju pool. Nej, så är det lugnt. Det är ju så snyggt. Det gick ju bra. Ja, fast det var ju ganska... Den var ganska välfylld. Jag kände... Du började krulla upp sin läsare. Nu kan vi dra lite. Ja, lite så. Jag tror inte vi har fått så många rätt på den där flamberingen. För att
Spriten varit nog lite generöst utav Steffo, inte så förvånad. Och sen fel. Lagom varm. Eller hur? Du måste lära dig lite zest av de här nu, tror jag. Mycket är inte alltid mer, om du förstår vad jag menar. Ja, men vad är det, för? Det är ju kanon. Så, jaha, vi skulle ha zest. Zest, och sen så lägger vi lite apelsinfiléer. Och det tål att nämnas då, om man ska flambera hemma, att det är bra att inte göra det under köksfläkten. Att det är dåligt. Så. Ja, men det gör man ju alltid när man flamberar hemma. Man lyfter ur pannan. Ja. Köksfläkten som man är utanför. Annars så tuttar det igen. Ja. Vad tror du om det här då? Men nu har vi bara, vi måste ju smarra. Ja, ja, absolut. Mm. Det ser ju kanon ut. Så. Varsågod. Voilà. Åh, vilket... Det som är intressant med det här, det är liksom att man tappar ju krispet på käppen lite grann. Ja. Mm. Ja, men man vinner annat. Fredrik, du är som vanligt ett geni. Ja. Mm. Bra jobbat. Vad säger du? Var det bra? 5 skumbananer. Ja, det är en bra enhet. Vad tyckte ni om ugnspannkakorna? Ja, det var förra.